Det här landslaget, rutinerade 27-årige Svendler. Till vardags i Villa. Vi ska ta och titta på laguppställningarna och vi börjar med Finland, tänker jag, som mönstrar följande lag idag. Ett lag som innehåller en hel del svenska bekantingar i alla fall. Hoppa vidare till det svenska laget som ser ut så där. Det är en hel radda debutanter i Olle Wibergs första landslagstrupp, eller ja, landskamp i alla fall, som blir av. Pandemin har ju ställt till nu det. Nu tror jag att vi börjar bli redo för matchstart. Det är Matilda Svendler som cirkulerar i mittcirkeln, redo att spela igång den här landskampen mellan Sverige och Finland på Arena Billingen i Skövde, och vi är igång den första landskampen alltså sedan coronapandemin lamslog världen. Och där kommer en indianare direkt från svensk del. Reder ut det där väl ändå, eller? Ja, det blir svenskt. Gustafsson lyfter mot Tilda Ström. Mycket bra boll. Bra, och här kan Tilda Ström glida in framför mål och sätta 1-0 till Sverige. Det där samarbetet har vi sett förut i Villa Lidköping. Sanna Gustafsson som flippar fram till Tilda Ström som ju inte tvekar en sekund. Nej, det läget. Tilda Ström. Och också att det och blir en roll kan ofta vi lyfter diagonal. Och sätta 1-0 till Sverige. Det där samarbetet har vi sett förut. Och då skapar hon en yta. Sen är ju Tilda Ström så pass snabb. Så hon är ju rätt vän och får liksom med sig den. Han skjuts i ruset. Vart tar bollen vägen? Den går i mål till slut. Det är väl Moa Friman som gör mål i landslagsdebuten. Ja. 18-årige Friman får näta direkt efter knappt 10 minuters spel i sin första A-landskamp. Vart tar bollen vägen? Den går i mål till slut. Det är väl Moa Friman som gör mål i landslagsdebuten. För det finska försvaret. Finland ligger ju där tätt. Man försvarar ju mitten, det är ju där man försvarar först liksom. Här för Eklund! Snyggt. I mål. Matilda Eklund gör även hon mål i landslagsdebuten, A-landslagsdebuten. Västerås spelaren, en väldigt fin passning ifrån Matilda Svendler. Ja. In centralt. Eklund åker runt sin försvarare och stänker upp bollen. Och väl till och med klubbkompisen Emma Jannonen som tog sig förbi där. Efter 44-26 ökar Sverige på sin ledning till 3-0. Och den här gången är det Matilda. Var det ganska delaktig Matilda Eklund i den här första halvleken? Absolut. 3-0 till Sverige. Och där är det slut på den första halvleken. 3-0-målet blev i princip det sista som hände. Och sammanfattningsvis, Frida, vad säger vi först och främst för svensk del om den här första halvleken? Ja, men jag tycker att Sverige är och tar lite. Stundtal så är det ju riktigt bra. Det finns väldigt fina kombinationer och individuella prestationer. Sen blir det lite plottrigt ibland. Man kanske vill dra den extra gubben och det hoppar lite. Och då är ju Finland där och kontra, så de är inte helt ofarliga i det spelet. För finsk del, tror du att man känner att man gör en bra halvlek utifrån förutsättningar och utifrån... Centralt. Fin passning och fint spelat av Sverige. Här kommer ett jätteläge för Tilda Ström som är fri. Ström gör sitt andra mål i matchen. Och det är 4-0 Sverige. I sin sjunde A-landskamp gör Tilda Ström 4-0 för Sverige i den 58:e minuten. Bollen går som en snöre. Det är väl enormt. Vi lyfter in i straffområdet. Ja. Petar den till nyckeln än, som inte får igenom något avslut. Och istället Tilda Ström åt andra hållet. Sätter den där passningen här på Matilda Svendler.
Villaduon på väg framåt. Svendler, avslut, i mål! Vilket skott av Matilda Svendler. 5-0 Sverige. Kan vi säga krysset, va? Det kan vi verkligen säga. För tankarna bara rent avslutsmässigt till det mål som hon avgjorde Svenska Cupen-finalen med tidigare i höstas, Matilda Svendler, när Villa försvarade sin cuptitel, har ju ett väldigt bra högerskott. Ja, absolut. Och det syns så väl att de två spelar tillsammans, för att man ser hur Tilda Ström bara tittar upp, vet att Matilda kommer. Hade det varit så nu att Finland hade varit lite närmare och kunnat åka i, eller kunnat ha kommit fatt sen, eller så hade Tilda Ström funnits i mitten och det hade varit ett inspel. Men nu hade Matilda Ström så pass bra fart, så då var det bara att kliva in och sätta upp den, eller låter att det är hur enkelt som helst, men det är det ju inte, men det ser väldigt enkelt när de gör det. Då är de ju ganska duktiga, tuffa, och för varje år så har vi ju sett hur de utvecklas mer och mer. Linnea Larsson kanske kan göra sådär, ja! 6-0 Sverige, Linnea Larsson får även hon skriva in sig i målprotokollet. Återigen en sån här fin öppnande passning ut på vänsterkanten. Nu återstår det cirka en minut av ordinarie match. Svendler som tar åkningen in i banan och sen släpper tillbaka ut. Precis. Kliver in i banan, drar med sig spelare, skapar ytet till Larsson och sen lägger ut den där. Egentligen så. Vi ser ju på temat, och ser vi exempelvis en Vilma Josefsson som spelar vänsterback i den första halvleken, kliver upp på mittfältet i andra och är minst lika bra. Precis. Där. Ja. Matchen är slut. Det blir svensk seger i den första landskampen sedan VM i Oslo för nästan 2 år sedan. 6-0 skrivs slutresultatet till mot Finland, och en genomgående stabil, bra svensk insats från Olle Wibergs landslag. Och ja, det som sagt, det spelas ytterligare lite matcher här på Arena Billingen. F21-landslaget möter det här finska landslaget imorgon. Mm. Dina spontana förväntningar på den matchen, hur står sig de landslagen mot varandra? Ja, det ska bli jättespännande att se. Jag tror vi kommer få kriga i defen en del. Och jag tror att det är kanske det vi ska utgå ifrån, och sen så får vi se där efter. Men det kan nog bli en jämn match. Intressant att följa den. Vi ska ta och runda av sändningen härifrån Skövde och tacka för visat intresse. Det svenska landslaget laddar vidare mot VM i Stockholm i januari. Vi, Martin Gustafsson vid min sida, Frida Rutqvist, tackar för visat intresse och önskar er alla en fortsatt trevlig lördagskväll.